flertalet av er vet hur det går till, antar jag. Ja. Är det någon som inte är hemma med hur det funkar? Två timmar första rundan, eftersom nu är ni utspridda lite över hela stan. Sen en och en halv timme rakt igenom. Nu när vi har kört första rundan, om du, vare sig du nu får frirepa eller du får mäta någon. Den som vinner sin runda, han bestämmer vad han åker och ställer. Men du bestämmer inte vad ni ska köra. Som jag har kört med Birka, när det är 15 minuter kvar och du ska ha kört din repa mot din eventuella motståndare. Du står på din plats, du har ringt in och väntar på din motståndare. Han kommer inte dit och det är 15 minuter kvar. Då har du rätt att ringa in vinst i den repan. Det är för löjligt vi håller på med. Alla har olika bilar. Vi har kört tumme i alla år. Det har varit problem. Vissa har man med, vissa inte. Jo, men vissa står ju 30 sekunder och inte ger tumme andra gången. Vad ska vi stoppa oss plan för? Vänta nu. Vänta nu. Transbreken först, han vill ge tumme. Du väntar ju med transbreken till han. Om du får tumme först, du ger tumme. En del start är jävligt snabbt att trycka på lampjäveln. Men har du lämnat tummen så är du kvar. Jag förstår vad du menar. Sen skickar du ner pedalen när han har gett sin tumme. Du ska köra bil för att det är kul. Ja. Det ska inte bråkas, det ska inte tjafsa, det ska inte knulla ut varandra utan att racea som det händer. Vi ska racea så att det är kul. Då tar vi lottningen. Alla ska inte ta samtidigt. Har du kuperat? Nej. Det var det. Ska du rycka i mitten bara? Ja, det är alltid så.
Jag håller fan på att ge upp den här jävla. We'll be right back.
fram utan sin liv. Ja, fan, längtar efter den jäveln alltså. Ja, du... Mange. Ja! Det var, ja, jag vet inte, som jag sagt innan när vi pratade, det är 100% som gäller och den är fan levererat. Ja, det var efterlängt. Den här bilen har vi sett några år nu. Ja. Segervarnis. Ja, det är ett måste. Segervarnis. Ja, för fan, det ska ni få en riktig jävel i alla fall. Nej, grattis än en gång. Ja, tack som fan och som och... jag vill säga en så. Alltså, jag har bara kört den här jävla bilen, det är de här som ska ha det stora tacket liksom. Jag har bara lagt ner sånt jävla jobb. En applåd till hela crewet! Ja. Ja, det är fan gött.